Bland svenskarnas favoritfonder finns Sverige- och globalfonder där över 50% av svenskarnas totala fondsparande ligger. Många av dessa fonder har funnits länge och nu varnar Claes Hemberg, sparekonom på Avanza, att höga avgifter i kombination med dålig avkastning gör de äldre fonderna till en extremt dålig affär. Alla de här Sverigefonderna och globalfonderna som svenskarna har, gamla fonder, borde de egentligen se över och titta på vilka avgifter har de och vad innehåller de egentligen. Och då tror jag att svenskarna skulle byta både Sverigefonderna till billigare och globalfonderna till de som är mer tillväxtorienterade. Och de skulle få mer avkastning. Finns det någon röd tråd där? Finns det någon viss kategori bland de här Sverigefonderna som är extra stygga mot kunderna? Jag tror de gamla Sverigefonderna som fanns redan på 80-talet, de var väldigt trubbiga och dyra redan då och de har inte blivit bättre. Så jag tror att ju äldre du har, ju sämre är den ofta. Titta på startåret. Är det 80-tal så ska du se upp för den.